Så
Nej, det er godt. Nej, det er godt.
Åh, oh, flot. Så ikke der. Nej, det er hoppå det. Det er snart. Det er snart. Jag tror inte det känns ganska bra. Det är tomt. Eller så kommer det lopp liksom. Ställer vi lite längre bak. Strimas. Vad ska vi göra? Måste... Ja men vad fan har de här? De har satt upp en webbkamera här och streamar matchen. Filma i veckan. Sitter halva Tulling hemma och tittar på matchen. Shit. Är det live? Ja, jag ser ju er här. Men det läggs upp sen. Ja, vi vill ha länken. Får vi den? Ja, Micke, kan du lägga till mig också? Ja, det läggs upp på vår hemsida sen. Är det från på vår hemsida?
Förstens är jag
Lyft den.